Jag skulle vilja börja med att prata om det här lite grann, lövskog. Varför är lövträd viktiga? Ja, framförallt är det för att det är en bristvara. Om man tittar på studier så ser man att i den boreala barrskogsområdet så ska det finnas ungefär 20% lövinslag. Men i Mellansverige idag så har vi mellan 1-10% löv bara. Och det gör ju, eftersom det finns väldigt många arter som är anpassade, både växter och djur som är anpassade till de här miljöerna i lövskog, så blir det en bristvara som påverkar mångfalden. Silla, du har ju också forskat en hel del på fåglar och fågelliv. Vad har lövträden för betydelse för fåglar? Ja, först och främst är det nog att lövträden har betydelse för insekter. För insektslarver äter ju bladen på träden. Och jättemånga av våra småfåglar använder de här insektslarverna som stapelföda för sina ungar. Sen om man tittar på gamla lövträd så har de ofta hål. Och vi har väldigt många hålhäckande fåglar som då är beroende av att kunna häcka i dem. Och i ung lövskog så har man mycket mer strukturer på marken med buskar och sånt som gör att alla våra markhäckande fåglar har bättre möjlighet att häcka och skydda sig från rovdjur.